Vad det klantar där inne. Hallå Adam, välkommen till den här videon. Jag hoppar in i en lille random shit. Nu har jag gått på YouTube i 2-3 månader, så nu tänker jag att jag vill lave en lille video. En lille uppdatering. Hvor jag simpelthen står här idag. Ude på min efterskole. I deras hall. Fantastisk. Yes. Men jag vill gärna informera er om något idag. Och det är simpelthen att jag laver en vlog hver dag i december måned. I hvert fald her fra min efterskole af, og så må vi lige se, hvad der sker, når jeg kommer hjem. Men ja. Nej. Håber, I glæder jer. Det bliver fedt, det bliver random. Okay.